Gud, jag tror jag har fuckat med systemet. Jag spelar Sonic Mania. Jag är på Eggman-boxen. Yeah. Jag är precis bakom honom, han kan inte träffa mig. Fy fan, att jag hamnar framför hela tiden. Det är bara tanken mot barnet. Precis innan han samlas så dashade jag bakom honom. What the?